så, då är vi igång här efter våran utforskaste uppkost och vi står här och har ett litet eftersnack med Torbjörn Tännsjö. Torbjörn, du har ju tagit med oss på en resa kring temat demokrati som minst sagt är aktuellt i dessa tider vi finns i och i ett föreningsliv i förändring. Där vi ser en rörelse ifrån att ha varit väl förankrad i den ideella sektorn och man har känt sig hemma där, men där fler och fler föreningar lever och verkar som om de kanske tillhör en annan sektor, företagssektor i någon mening. I sin retorik och i sitt sätt att agera i relation till medlemmar, eller medlemmar eller kunder och så vidare. Och där vi traditionellt har hävdat att den stora skillnaden mellan de här sektorerna är vem det är som bestämmer. I föreningen är det medlemmarna och i företaget är det den som äger företaget. Och då har det blivit aktuellt att fråga filosofen, men vad är då demokrati och sådär? Och det här är ett eftersnack på det och vi ska inte upprepa hela seminariet, men om jag går rakt på sak då, för det var en fråga jag noterade här mot slutet där du i nästan som min bisats sa, om vi har ett fungerande system och så fyller det på med något, men då är min fråga, hur ser ett fungerande demokratiskt system ut? Alltså jag har i min föreläsning skilt på två olika idéer om vad demokrati är för någonting. Men för att jag ska ställa den frågan så måste vi ha ett sammanhang där vi vill fatta beslut på ett demokratiskt sätt. Ja. Och det är ju en avgörande fråga, tycker jag, där om ett företag är ju inte demokratiskt. Alltså där är ju ägandet som bestämmer. Medan i en förening så är det normalt att man tänker sig att det ska vara råda någon form av demokrati i alla fall. Så den skillnaden är viktig, och det är en viktig fråga att ställa sig, vad slags sammanhang ingår jag i själva verket. Är det ett föreningssammanhang eller är det ett företagssammanhang? Om det nu är ett föreningssammanhang och vi vill att det ska vara demokratiskt, så tänker jag att det är ändå två olika idéer om demokrati som också kommer från politiken. Den ena är det där riktigt klassiska som jag har pratat om som mest typiskt i Aten, där man samlas på torget och man fattar alla viktiga beslut tillsammans. Alla är med och fattar beslut, direkt demokrati. Och ibland har man ju försökt att ändå avbilda det idealet genom att ha någon sorts representativ församling som fattar de beslut som man skulle ha fattat om alla hade kunnat samlas. Men mot det där står ju en mer elitistisk syn också på demokrati, att medlemmarna ska inte bestämma. Föreningslivet innebär inte att medlemmarna styr, utan det innebär demokrati i föreningslivet innebär att medlemmarna bestämmer vilka som ska styra och punkt slut. Så man ska inte hålla på med political backseat driving, man ska inte hålla på att säga åt styrelsen eller de ledande vad de ska göra, utan man ska förlita sig på att de fattar de här besluten, och så kan vi byta ut dem om vi tycker de missköter sig. Men det kräver inget engagemang i sakfrågorna från medlemmarna. Den där spänningen som finns ju väldigt tydligt i politisk diskussion om demokrati tror jag finns också i föreningslivet. Och det, i vissa sammanhang är det kanske självklart att man går på den mer direktdemokratiska modellen. Om det är en liten förening med väl definierat syfte. Det är en orkester som ska utse, för att ta ett helt annat exempel än idrotten, ska utse en ny dirigent. Så det är klart att man gör det där på det klassiska atendemokratiska sättet. Men menar du att man avsäger sig sina demokratiska muskler när man väljer styrelsen? Nej, det är ju frågan om man gör det eller inte, om man vill göra det eller inte. Vilken typ av, vilken syn på demokrati man har helt enkelt. Det är ett väldigt bra sätt att ställa frågan på sin spets. Vad innebär att utse en styrelse? Innebär att nu drar jag mig tillbaka, jag återkommer om ett år kanske i det här sammanhanget. Nu får de sköta det där, jag tänkte inte sätta mig in i frågorna. Jag lämnar mitt barn på fotbollsträningen. Eller kanske inte heller, jag blir min granne köra mitt barn när de ändå åker och så vidare. Och det är mitt engagemang i det här. Jag kanske bakar några bullar eller så till någon, när man ber mig om det. Men jag är inte engagerad för övrigt. Eller det mera krävande idealet då, att jag också ska vara med i frågorna, med i besluten under också så att säga mandatperioden. Vad kräver det då av, så att vi väljer en styrelse? Nu har ju våran traditionella, i någon mening traditionella idrottsföreningen så väljs en styrelse. Men man har i alla fall en ambition om att involvera medlemmarna i det som sker under årets lopp. Vad krävs då av den här styrelsen, snedstreck föreningen, för att medlemmarna ska vilja utöva sina demokratiska möjligheter också under tiden? Ja, alltså det är väl det att det viktiga är att medlemmarna tycker att föreningen är viktig. Att verksamheten är viktig. Annars kommer det aldrig fungera. Men det menar väl de som
Det är på så många nivåer. Mm. Kan du sätta ditt barn i en förening eller spelar fotboll eller så. Då finns det ju åtminstone ofta ett engagemang kring matcherna från föräldrarnas sida. Som ju är ett äkta engagemang i verksamheten som man borde kunna knyta an till, tycker jag då, för att också lyfta det från intresse för att det egna barnet ska göra mål till ett intresse för själva föreningsverksamheten. Och en bra styrelse, en bra ledare för föreningen har väl den förmågan kanske att koppla det där väldigt lokala engagemanget till ett mer övergripande engagemang för verksamheten. Men det är klart att om de som har satt sina barn i den här fotbollsträningen och inte ser på det på det sättet, om de ser det som en sorts organiserad barnpassning då står man ju för en svår konflikt. Ja. Jag tänkte på det här med graden av levande demokrati då, och ska vi se hur jag kan formulera min fundering här. Så här har jag hört ibland folk som säger till mig, om vi skulle tala om allt vad det innebär att sitta i en styrelse, att jobba i en styrelse, att vara förtroendevald, med allt det ansvar det innebär, alla uppgifter det innebär, då kommer ingen att ställa upp. Vad är ditt svar på att vi vill ha in dem, för vad är alternativet? Jag tror att det där är en nidbild på ett sätt av vad det är att vara med i en styrelse i olika sammanhang. Alltså man växer ju gradvis in i sådana positioner och så och lär sig det hela. Och då inser man ju också att det finns två sidor av det. Den ena som du nu pekar på, ansvaret och arbetsuppgifterna och så. Mm. Men det är också mycket lust och så. Och det är ett sätt att leva ett bra liv, vill jag påstå. Alltså det Aristoteles, som jag har nämnt som en fiende till demokratin här tidigare, hade ju också den idén att människan är en sorts politisk natur. Så vi lever liksom ett gott liv bara egentligen i någon sorts politiskt sammanhang med andra människor där vi fattar beslut tillsammans och tar ansvar. Mm. Och det tror jag är en viktig sida av saken. Och där är jag rädd att vi förlorar mycket i att vi har en samhällsutveckling idag där det är ju obestridligen så att färre och färre människor är engagerade på det sättet. Det är inte bara idrottsrörelser, det är andra rörelser. Mm. Och istället kommer någon sorts kommersiella sammanhang och man blir kund istället för aktiv deltagande i samhällslivet. Mm. Jag tror att vårt samhällsliv, vårt mänskliga liv blir torftigare på det sättet. Mm. Så det är vad du ska säga till de här personerna. Ja, att det här är ett sätt att leva ett rikare liv. Ja. Och du kanske inte behöver framhäva alla tunga plikter. Ja, just det. Men då för det var en fråga som jag funderade på innan här. Nämligen den att är det rent av så att det kommersiella, om vi nu klumpar ihop det som ett fält, vilket är svårt i sig, i någon mening är bättre på att så att säga lyssna på kunden och ta in den i sin verksamhet och åtminstone få den att känna sig delaktig än vad vi har kommit att göra inom det ideella föreningslivet? Vad är din tanke kring det? Det finns en nu nyligen avliden statsvetare, Albert Hirschman, som myntade uttrycket att det finns två sätt att utöva inflytande, antingen genom exit eller genom voice. I näringslivet så är det exit som gäller. Alltså om du inte gillar produkten, då går du någon annanstans. Just det. Medan i föreningslivet så är det voice som gäller, tänker man. Är det något fel på verksamheten, då försöker du ändra verksamheten. Mm. Man gör sin röst hörd. Man gör sin röst hörd. Och det är kanske lite orättvist att säga att det ena är bättre eller sämre än det andra. Det kanske är bättre att säga att det ena är lämpligt på vissa områden och det andra är lämpligt på andra områden. Mm. Om det gäller att tillverka tandkräm till exempel, så tycker jag att det här med exit är en utmärkt mekanism. Mm. Alltså gillar jag inte smak, då köper jag en annan tandkräm och då får den där firman gå i konkurs. Det spelar ingen roll. Mm. Men när det gäller verksamheter som berör oss människor i vårt så att säga, mera privata och viktiga delar av vårt liv, som i vård, omsorg eller tycker jag kultur och idrottsutövning och så, då måste det, tror jag, finnas ett utrymme för den här aktiva deltagande, demokratiska involveringen i verksamheterna, där det är voice som gäller och inte exit, att man inte bara går när man är missnöjd, utan där man biter ihop och kommer igen och ställer sina förslag på nytt. Har storleken någon betydelse här? Du nämnde någon filosof som sa att ett samhälle ska inte vara större än att man kan spara på det när man ställer sig på en gulle. Mm. Och jag vet en annan filosof som också numera är död, nämligen Arne Naess, i någon sammanhang har pratat om att 200 personer ungefär, det är en bra storlek, för då känner alla och det finns underlag för att upprätthålla alla funktioner och så vidare. Mm.
Och idag så ser vi i alla fall några föreningar som har, här i Stockholm finns en förening som har 80 000 medlemmar. Mm. Har storleken någon betydelse här för graden av möjlighet att utverka demokratin? Jag tror det, men det har ju också att göra med vilka frågeställningar naturligtvis som är aktuella och så. Jag tror att 80 000 människor är ingen omöjlighet egentligen att utöva också mera direkta former av demokrati. Mm. Om det finns ett gemensamt engagemang. Nu finns det också mycket moderna medier som gör att man kan ha kontakt med faktiskt alla dessa 80 000. Mm. Att de kan vara uppkopplade, man kan utbyta meningar i frågor och så vidare. Och man kan alltså ha, tror jag, ambitionen att styrelsen på något vis ska vara representativ för medlemmarna i en sån förening också. Mm. Alla kan ju inte naturligtvis fatta besluten, men man kan ha idén om en styrelse som representerar medlemmarna, att medlemmarnas vilja på något vis ska vara bestämmande. Inte bara att man utser några experter som får sköta det här ungefär som en generaldirektör. Inom idrottsvärlden så har det de senaste 10 åren framförts synpunkter på att vi borde vitalisera föreningen som figur, och vi borde ändra i stadgarna för att vitalisera demokratin och så vidare. Å ena sidan. Å andra sidan så finns det de som hävdar att nej, men det är inget fel på skelettet. Det är vad vi fyller det med. Det är vårt sätt att göra föreningen. Så den kultur som vi har, kultur och struktur, men framförallt kultur som vi har kommit att utveckla. Vad är din bild? Är det, vi har ju en traditionell föreningsdemokrati som handlar om att man blir medlem, och med medlemskapet följer möjligheten att delta på årsmötet och bli vald och så vidare. Så att det är egentligen inte fel på det, utan det är på hur vi gör det. Jag tror inte mycket på att det finns väldigt mycket att vinna på att göra om liksom stadgar eller någonting sånt. Mm. Det är inte där problemet. Okay. Och det finns problem, så är det inte där problemet normalt ligger, utan det är att man inte har den typ av engagemang från medlemmarna. Och varför man brister i engagemang, det har ju att göra naturligtvis med, också med, både med samhället väldigt mycket i övrigt, men också om inriktningen på verksamheten. Mm. Inom idrotten finns ju också den där spänningen naturligtvis mellan elit och bredd och massa och motionärer och sådana som jag, som springer liksom flera gånger i veckan, men som inte är med i någon förening alls. Mm. Så det skulle jag mycket väl kunna tänka mig vara, om det gällde att rädda liksom gymmet vid Årstaviken och så. Så jag kan mycket väl tänka mig ett sådant föreningssammanhang, och det skulle kunna vara liksom traditionellt demokratiskt. Men när det handlar om den här, när elitismen går över i kommersialisering och så vidare, där det är mer en bokföringssak, tror jag, om man är aktiebolag eller om man är förening. Mm. Då är det klart att det är svårt att upprätthålla den folkrörelsekänslan, tror jag. Det ligger i sakens natur. Det ligger alltså i verksamhetens natur där, tror jag, det blir svårt. Ja, just det. Förmodligen en jättefråga. Jag tänkte ändå ta den som avslutning här, men det var någonting som jag funderade över under vårt seminarium här nyss, och jag kommer inte riktigt ihåg sammanhanget, men jag noterade i alla fall ungefär så här då, på vilket sätt påverkar människosynen det politiska systemet. För en utgångspunkt här är ju att ett antagande eller någon idé om att jo, men det är nog bra om folket styr. Och så skulle man kunna ha en annan uppfattning att det är inte bra om folket styr. Det är en väldigt spännande fråga. Jag ogillar uttrycket människosyn, men vi kan strunta i själva uttrycket. Ja. Men alltså, hur ser man på människors förmåga att fatta beslut som går utöver de rent privata angelägenheterna? Mm. Och då finns en stark spänning mellan två synsätt som går igenom hela den här demokratiteorihistorien. Det finns de som är oerhört misstrogna mot vanliga människor. De kan inte fatta beslut. Och framförallt handlar det om lågutbildade människor, underprivilegierade människor och sådär. Bäst är att de inte är politiskt engagerade, för att blir de det så blir de kanske också på ett populistiskt, som man då säger, och odemokratiskt sätt. Mm. Så det finns en väldig misstro mot människor som då leder till att man förordar demokratimodeller som gör avstånd så stort som möjligt. Mm. Det är experter som ska styra. Man ska begränsa sig att utse vilken expert i någon liten snäv grupp av personer som kan kandidera, vem som ska styra. Mm. Och så finns den här tilliten till människan. Filosofen Rousseau, som tror att vi är goda innerst inne och som tror att det helt enkelt går bra. Om människor får ansvar, så får de också en förmåga att,
att handskas med problem. Så ja, det där tror jag är det där liksom i stora ord och i politisk teori och så vidare, men jag tror att det avspeglas också i den lokala föreningsverksamheten, i den allra minsta föreningen, att de där synsätten bryts säkert mot varandra. En del är benägna att säga att det är bättre att jag får ta hand om det här, och de begriper inte. Andra är beredda att lyssna och lita till att människor ändå är kloka och förståndiga om de får chansen att sätta sig in i frågan. Jag blir nyfiken på begreppet. Vad är det som är problematiskt med människosynsbegreppet? Nej, alltså, det låter teologiskt. Och teologer säger vilken människosyn har du. Och då tänker de så att människosyn är något man väljer på något vis. Att man intar en viss hållning till andra människor. Jag tror att det är en enkel empirisk fråga. Alltså, hur fungerar människan? Ja. Och det är det man är oense om. Själva uttrycket. För å ena sidan så har vi inom idrotten ett idédokument som vi kallar för Idrotten vill. Och som all verksamhet ska sägas byggas på. Och det har jobbats jättemycket med formuleringar och dess innehåll. Människor har verkligen engagerat sig i det. Vi är i mångt och mycket nöjda också med hur vi lever upp till det. Men det finns såklart inte någon 100% i efterlevnad. Så där. Men jag åtminstone möter också att det är en hel del fina ord, och inte bara i det dokumentet, utan också att vi säger oss ha den där synen eller föreställningen om att om vi ger människor möjlighet att ta ansvar så vill de det. Men sen gör vi inte det i alla fall. Varför då? Det där är något man ska fråga en sociolog om, egentligen inte en filosof. Eller socialpsykolog eller så. Jag tror att i alla förenings... I alla sådana här organiserade verksamheter finns en tendens att de som har stigit fram och tagit ansvar också blir en sluten social grupp. Tror jag. Och man säger att vi måste föryngra oss, vi måste få in nytt färskt blod och sånt där. Säger man. Men man menar inte det faktiskt. Nej, det alltså inte i kroppsspråk, inte sätt att bete sig. Och man, det är ofta tror jag helt undermedvetet som man gör alla de där felen som håller människor ute. Mm. Och det är därför det ofta går till så i föreningslivet att en styrelse sitter till dess att den har liksom först gjort sitt och sen har de suttit för länge. Ja. Och sen måste man byta ut hela och så kommer det nya att ta över. Mm. Det där är, Ja, det är demokratins dilemma. Det kanske är ett dilemma. Det kanske är, jag menar, som sagt, det där, fråga en socialpsykolog om det finns några knep att attackera. Jag tror det får bli nästa föreläsning. Finns det några knep där att handskas med den mekanismen, men den finns obestridligen där. Det blir ett långt eftersnack, men jag skulle be dig om några tips, Torbjörn, som avrundning här. Du har varit med om det här och du har hört lite frågor som har kommit och jag har pratat om mitt föreningsliv i förändring här. Vad tipset? Vi vill bli mer demokratiska. Vad ska vi göra? Alltså jag tror inte på att komma utifrån och ge så konkreta tips på det sättet. Utan jag har själv ingen erfarenhet egentligen av organiserat idrottsliv. Jag utövar, men jag har aldrig varit med i någon idrottsförening. Mm. Jag tror att det är bättre att det kommer någon utifrån. Talar om andra saker, talar om hur man organiserar en symfoniorkester eller så. Mm. Och sen får man själv tänka efter om man kan bli inspirerad alltså av de här allmänna tankarna till vad man konkret skulle kunna göra. Men min förhoppning är att man ändå har den ambitionen, att man gillar så att säga den grundläggande demokratiska idén om att folket självt ska styra sig. Att man ska försöka utforma verksamheten så att man hjälper till att knuffa in i den riktningen åtminstone. Stort tack. Tack så mycket. Tack.